Varför ska vi inte ge blogg? Vi har inte ens snackat om dig. Jo då, det går så bra då, gubben. Ja. Nej, det här är Filip. Nej, det här är Filip. Om ni inte vet vem Filip är, så kolla hans kanal. Länken i sidebar. Filip super show. Ingen aning, jag snackar underbart svenska i alla fall. Titta, vi har mått in. Jag tycker det är en på väg hem från Motala. Spela match. Vi förlorar. Har du fler matcher, Gustav? Sjöktdomare. Det var ju mönstert. Dåligt. Ja, vi förlorar. Vi borde inte ha förlorat. Dåliga domare. Som alltid, som man säger. Så att säga. Så att säga. Surrender. Nej, kommer jag med? Här tror jag vi är på motorvägen. Gick ut bilen. Hej, hej! Efter ditt Motala centrum. Ja. Downtown Motala. Downtown Motala. Här är typ motorvägen. Här är vi. The suburbs. Desmond Lundberg. Nu kommer ni att komma upp hit. Vilken intressant konversation vi har just nu. Nu är vi något jävla sporthuskorpen som var fan. Niklas är fan borta. Vill du? Ha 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 ha.